Uppgift 12 18 handlar om Julia som cyklar 5 km på en kvart och fortsätter med samma hastighet. Finns det frågor? Till exempel A skriver jag här. Med vilken hastighet cyklar hon? Det skulle svara i kilometer i timmen. Så om vi har 5 km i 15 minuter. Det vet vi för att få på en timme. Så vi multiplicerar den med 4. Och det måste vi göra där också. Så vi har 20 kilometer i timmen. B. Och vi skulle ha i kilometer beror på tiden då. Alltså 2 kilometer i timmen. Är 20 kilometer. Och i C skulle vi rita en graf. Och då tittar man på den här. Så har vi när x är 0 så har vi y är 0. När x är 1, alltså x är 1, så har vi y som är 20. Och sen fortsätter vi. För när x är 2 så åker hon 16 när x är 3. Det räcker den. Om man sätter ihop den så man ser att den är en rätt linje som fortsätter uppåt. Så jag kan bara göra så här då. Så, det är inte noga, men ni ser hur det ser ut.